Isak, vad är det här? Jag tror det är ett segment till Månadens McClunky. Månadens McClunky, podden vi gör, den större podden. Ja, precis. Som handlar om serietidningar, sci-fi och annat. Annat och sånt, superhjältar. Precis, det är så. Ja, men fan vet, då lyssnar vi. Ja, mycket det är. McClunky! Då ska ni vara välkomna till månadens ämne, det första segmentet av många segment i huvudpodden Månadens McClunky. Och i det här avsnittet, det här segmentet, ska vi då som sagt prata om Predator-filmerna. En efter en, ungefär 5 minuter på film, ska vi bara snabbt gå igenom dem, lite background. Och sen ska vi prata lite längre om den senaste som kommit, alltså femman, som heter Prey. Och vi kan väl börja med att presentera för er som inte alls vet. Det var på 80-talet någon gång, början av 80-talet vill jag tro. Till att börja med så kan vi säga att detta är huvudämnet och det är ett segment i den stora podcasten. Ja. Det kommer släppas separat med andra segment under månadens gång. Säkert, bara understryka det. Ja, så ifall ni vill lyssna på detta separat kan ni göra det sen, annars lyssna gärna på hela. Ja. Men ja, precis. Predators och Aliens i samma universum, för det är ju samma universum de kommer ifrån. Ja, kan man... Kommer i. Så, men med som en efterkonstruktion. Det var ju inte det lite från början. Så, det var inte det från början. Men ja, nej, precis. Predators, utomjordingar. Ja. Deras mål med livet är att jaga andra utomjordingar. Ja. Det finns ju lore och serietidningar. Jag har inte läst en serietidning eller novell. Så allt jag vet om lore är baserat på filmerna. Mm. Och om jag ska beskriva vad jag... Hur jag tolkar Predator den som varelse. Den informationen du har fått. Precis. Liksom. Ja, ja. Så min tolkning är att... Tänker att liksom jägarsamhälle som aldrig lämnade den kulturen blev högteknologiska, fortfarande har det här kulturella att man ska liksom genomgå jakten, och de har väldigt mycket pride i liksom styrka, var de bästa jagarna, därav gäller jägarna, därav predators liksom. Jag tror inte de kallar sig själv det. Jag tror att vi har fått något som liksom vad de faktiskt heter, så att säga. Precis. Men det är högteknologiska monster som gillar att hunt for sport. Ja, och istället för att man tar sig till den skogen några kilometer bort så tar man sig till en annan planet. Ja, de använder väl planeter som skogar, kan man säga. Ja, men precis. Olika typer av saker de jagar bara. Man kan säga att det är så här Space Indians eller någonting. Ja. Eller Space Native Americans. Vi kommer till det i Prayson. Precis, precis, vi kommer börja och sluta i den här slutsatsen på något sätt. Yep, och faktiskt. Så en annan kulturell grej som jag uppfattat från dem är att det här är en... Och ofta i filmerna så är det någon form av liksom initieringsrit, typ som en bar mitzvah eller någonting. De blir män när de går och gör detta. Och ja, det är det de använder jorden till. Och andra planeter. McClunky! Första filmen, Arnold Schwarzenegger. Oh, en av hans första stora roller, väl egentligen? Riktiga klassiken. Ja. Ja, jag vet inte hur många det är som kom... Alltså Get to the Chopper. Ja, ja, precis. Det är där det kommer från. Oavsett om du har sett filmen så har så du hört. Så kan du Get to the Chopper. Ja, precis. Det är populärkulturellt fenomen. Yep. Finns överallt. Jag tror Family Guy har gjort en grej av det. Alla har gjort en grej. Alla har gjort. Alltså, de har med det i South Park. De har med det i Simpsons. De har med det i Family Guy. It's all over the place. It's all over the place. Oh, yes. Och plotten där är... soldater har mystiskt försvunnit i djungeln. De skickar dit fler soldater. Som också mystiskt försvinner i djungeln. De tror att det är några gerillasoldaters fel. De mördar dem. Sen blir de mördade av predatorn. En överlever. Det är väl plotten. Ja, i sin stora helhet. Och, och detta är genialiskt och simpelt. Det är liksom... Det är inget jävla klydd. Nej, inga konstigheter liksom. Man kan väl säga att det är en skräckfilm. Alltså det är den här suspensen, de ser inte odjuret, det är liksom i bakgrunden. Det är så nära du kan komma, tror jag. Jag tror att om vi ska jämföra de två, alltså utomjordingarna i de här universumet, så Aliens och Predators då. Yeah. Aliens är skräckbiten och Predators är thrillerbiten. Det kan man väl säga. Typ. För det, men det är fortfarande det okända. Ja. Liksom. Och det är väldigt dessutom riktigt. Osynligt och de här ljuden och gör alla de sakerna. Liksom. Yeah. Vi kan ju då tillägga i så här, kulturen Predators att vi har sagt att de är högteknologiska, men de kan ju så här, de har massa olika filter i ögonen som de kan så här, de har heat vision, de har allt möjligt. Liksom. De kan säkert sepia. Allt möjligt. Ja, men de har ju, alltså deras utrustning är ju extrem. Och de kan göra sig osynliga, eller nästan osynliga. Ja, så nära. Och det
apropå det, det tycker jag är en väldigt bra detalj, för det är skitsvårt att göra sig osynlig, så hade de bara inte syns alls. Utan det här filmet. Ja, nej, men precis. Ja, men så, de visar på att det är teknologi, ja, och inte att det är liksom djuret i exakt. Sig som har den här effekten. Det finns ju alltså, om vi ser... Det är genomtänkt detalj, tänker jag. Ja, ja, men, och det här är alltså då första filmen, det är från 87. Ja. Och det är väl egentligen bara det som gör det till sci-fi. Det kunde lika gärna varit en monsterfilm där man inte hade fått reda på... Att det inte är en utomjording. Precis, utan bara såhär, eller så här, folksaga som var sann eller ah, nej, men absolut. Nej, men precis. För jag skulle säga att det är nog det enda. Hade det varit typ magi, alltså, yeah. så hade det varit någon form av... Fantasy. Nej, men bara skräck, jag vet inte. Fantasy-skräck liksom. Det kan ju vara The Thing, fast... Ja. Det blev en alien, eller en Predator istället. Precis. Så, nej, men definitivt. Och det, de visar ju det väldigt tydligt. Vad heter den här sydamerikanska varelsen? Kupa Chabra? Något sånt. Ja, exakt. Där är korn och ett-ljud och vokaler emellan. Nu blandar jag upp alla ord efter du sa. Det är fel ordning också. Jag kommer komma på det. Någon ödlehund. Väldigt, väldigt livsfarlig. Och dricker blod. Kanske är det som är inspirationen till Predator. Det är inte omöjligt. Det är inte omöjligt med tanke på ansiktet. Först filmen utspelar sig i Sydamerika också. Ja, så att, med tanke på munnen och så. Ja, liksom. Ja. Att det kan vara en... Det enda de inte gör är att se blod typ. Jag bara fritt associerar när man har på munnen. Visst du, Blade 3? Mm-hmm. Är inte det typ samma när de öppnar sina ansikten? Exakt samma. Så det, men det kommer ju efter. Så det är typ, så jävla likt. Det kan vara i alla fall. Ja, det känns som att ingen Predator, ingen det där. Lite så. Liksom. Nej, men för då, 87 är ju första filmen och sen 97 är den andra. Är det så sent? Ja, faktiskt. Jag tror det var. Jag tänkte att det var 83 eller något sånt. Eller 81, men det är så sent. Nej, det ska vara 87. 87, 97. Ja. Och sen... Men det, i alla fall, första filmen, djungeln. Ja. Andra filmen, Midestan. Ja, vi kan då säga innan vi lämnar den första filmen, evig klassiker. Ja, det är väl liksom... På alla sätt och vis. Ja, den har väldigt mycket ikoniska scener i sig. Det är en 5 av 5 film. Alltså, i och med att när den kom var det original content också. Ja, alltså, men det är ju kultur nu. Ja, det är bara... verkligen... Jag har en staty här som är baserad på figuren. Ja, det står en Predator bakom klockan. Ja, precis. Så att det, och den har jag haft sedan till student. Jag har alltså haft den i 13 år. Så att det, ja, det är kultur idag. Ja, och det där är också någonting. Den figuren har en pilbåge. Ja. De använder ju liksom inte så jättemånga, när de jagar. De har ju alla möjliga typer av vapen, men de är väldigt glada för vassa föremål man kan kasta. Vassa långa föremål, antingen spjut, pilbåge eller sina blad bara. Ja, det var det här jäkla nätet också som är sjukt spännande. Oh, jag hade glömt bort det, sen såg jag det senast, var just det nätet, det hade jag helt. Det är så jävla hemskt det nätet alltså. En trivia om första filmen är att, men gud, vad heter han? En annan actionhjälte. Alltså, Arnold Schwarzenegger var inte första valet att bli castad. Jaha! Det är han. Yeah. Eller om det var Predatorn. Just det, han var för kort och kunde inte spela Predatorn. Det är någon... Jean-Claude Van Damme skulle vara med i den här filmen. Jag tror han skulle spela Predatorn från början. Eller tycker jag det är kul att han är så kort. Men han var för kort, så de fick ta någon annan. Och det var innan han var känd. Han hade gjort typ en film innan. Det var väldigt tidigt. Jävligt synd. Men Jean-Claude Van Damme och... Arnold i samma film hade ju varit ikonisk. Även om han inte hade synts. Ja, men jag fortfarande vet om att det var han. Liksom. Och jag har också för mig att det inte skulle vara Arnold från början. Men det blev det. Ja. Jag minns bara inte vem det var. För att forska inför ett poddavsnitt. Vad är det? Vi hade ju aldrig haft honom som... vad var det han var? Borgmästare? Nej. Ja, nej, guvernör. Guvernör var det. Nej, han vann ju det valet på att ha gjort Predator. Absolut, självklart. Definitivt. Det var, han sa Get eller Chopper och så. Ja. McClunkey. Sen tvåan då i stan. Ja, och det var 90 faktiskt, det var inte 97. Så 87, 90. Och sen 2010. Okej, då är det inte så långt mellan de två första. Nej, de två första är bara tre. Det är väl efter 10 år till. Ja, och på den tiden tog det mycket längre tid att göra en film, så de kanske börjar året efter redan där. Alltså det kanske bara var en cash grab egentligen. Men ska vi... Alltså den andra filmen är ju inte så jävla bra. Den är inte så jävla bra, den är inte värdelös. Nej. Men det är fortfarande det att de tar in det i stan. Det, det blir väldigt konstigt. Och det är tvåan som introducerar idén om att Alien är i samma universum. Ja. För, och om vi då bara snabbt ska ta tvåan. Det är ettan fast i stan. Det är Danny Glover som är... Alltså han som spelar Riggs. Nej, inte Riggs, vet han.
Den svarta polisen i Dödligt vapen. Är det Roger? Nej, vänta. Murtaugh. Murtaugh heter han. Ja, Roger. Ja, okej. Okay, ja. Ja, Murtaugh. Just det. Roger, ja. Murtaugh. Ja, du vet, de är polis. Man, bara, ja, nej, ja, det är sant. Ja. Murtaugh. Ja. Men ja, exakt. Riggs är ju Mel Gibson, så att säga. Yep. Det är därför man tror att han heter Riggs, för han säger alltid Riggs. Ja, Riggs! Det är det enda Riggs! Han skriker för fan Riggs typ, i alla filmerna. Det är han som då har rollen av Arnold, kan man säga. Han är ja. Protagonisten, så att precis. Säga. Och han, jag, är, han är väl polis? Jag vill menas att han är polis här också, ja. Yeah. Så, ja, men det är ju, de blir ju ditkallade. Det är ju säkert massa fanfic som är att det där är Murtaugh. Ah, jo, jo. Ja, ja, definitivt. Det är lika bra liksom. Ja, ja, för fan. Och sen är det väl något kriminellt element med i den filmen också. Alltså det är, han slåss mot bovar och den här samtidigt. Ja, men och den tar ut bovarna och sen slåss de. Men det är lite den att han blir ditkallad på grund av att det händer saker som folk bara säger, what the fuck is going on? Det är skrik, yeah. Konstiga ljud och skottlossningar och fan. Ja, men det är lite så här, olika stadselement är inblandade. Ja. Liksom. Ja. Är de i någon fabrik eller värmeverk? Jag vill bara minnas att det är ett stort rum. Det är mycket unga, men att det är så här vita rör och trappor. Ja, så tunna ståltrappor liksom, och mycket sånt. Jag vill nog tro att den här hade mycket, mycket mindre budget. Ja, definitivt. För det är verkligen filmed on location. Man ser inte på datorn så där värst mycket. Man hör alla ljuden och så. Och du... man ser den här skimrande effekten av att han är osynlig väldigt ofta. Jag vill nästan att det känns lite mer B, men att det fortfarande var spännande. Alltså, det finns liksom en anledning att de väntade från 1990 till 2010. Just det, tills de gjorde nästa. Det var länge. Nu, det är 20 år. Det är väl en AVP-film där emellan? Det är... Ja, det kan mycket väl vara två. Är båda där emellan? Det är inte det någon utan det 2010? Ja, det kan vara så att tvåan är det. Men vi ska inte... Vad är det, 2004 och 2000? Nej, båda är. 2004 och 2007 faktiskt. Ja, så båda är där emellan. Båda där emellan. Men ändå på den andra halvan av de 20 åren, så att säga. Så de väntade ett tag. Men det var ju det då att... Och det är det som gör den filmen klassisk och bra och viktig i sammanhanget. Det den introducerar att Alien är i samma universum genom att vår huvudkaraktär, tror jag det är, väl, hamnar i deras skepp. Och där är liksom ett displayfönster med skallar som är deras troféer. Yep. Och där introduceras också att i det här universumet så fanns det dinosaurier på jorden en gång till. För det är en Tyrannosaurus X-skalle också. Yep. Så det är också confirmed. Det, men det är också det. Den är... Vad skulle det inte göra det? Ja, men det är ju så här, det är två typiska skallar som vi verkligen, alltså egentligen alla människor känner till. Och det är ju en Rex, en Tyrannosaurus, en T-Rex liksom. Och en alienskalle. Yeah. För alienskallen är jävligt unik, kan man ju lugnt säga. Och sen en annan viktig sak som den här filmen måste ha introducerat, eller om det kommer i serietidningarna först mellan filmerna och sen introduceras det i den här filmen, där är en revolver. En gammal musköt som flintlåspistol i det här displayet också. Så, och i serietidningarna har de gjort något sånt där, jag tror det är pirater eller nybyggare eller något annat på typ 1700-talet mot predator. Men det är väl i samma era som Prey-filmen är? Ja. Ganska säker på det kan vara, just det, för där är ju en... Fast den får ju säga indianerna behålla... Ja, det är inte den precis. Men jag tror det är samma era, samma era. Alltså det är därifrån den kommer. Så den pistolen är gammal. Ja, fan, nu när jag tänker på det. Mm. De gör en väldigt konstig inzoomning på det här vapnet i slutet. Och där är liksom en liten tavla med ett årtal. Eller någon form av text. Jag ska efter det här inspelningen, det här borde vi ha gjort innan. Men jag ska kolla upp om det är samma vapen. Men det är ju sådana här saker som vi ska komma på när vi diskuterar också. Ja. För det är alltså... Vi kan inte allt om Predator överhuvudtaget. Jag har inte sett alla. Men, nej, precis. Och den allmänna referensen där är ju någonting som antingen är det en uppenbar, eller så är det en obskyr referens, eller så är det för framtiden. Ja. Men det är en referens, är vi rätt säkra? Det kan ju vara inför nästa film. Ja, men det är filmat på ett sånt sätt. Men om det verkligen är det här, du spelar Zelda och du har fått ett item, du lyfter över huvudet bara. Det skiner liksom. Precis. Troligen är det en callback. Yeah. Så det är egentligen de två sakerna den introducerar som är viktigt. Ja. Och det är, och det är ju inför nästa film. Alltså Alien vs Predator. Yeah. Bara rakt upp och ner liksom. För det är ju nästa steg i filmserien. Yeah. Sen att det tog 14 år. Jag vet inte om de tänkte på det. då. Jag vet inte om det var någon aliens däremellan.
Kommer inte Aliens 4 typ 95 eller något sånt, 94 eller där någonstans? Ja, det kanske den var sista det. Ja, då är det jättelångt mellan ändå. Ja. Det var först när de, det kan ju vara något uppköp där. Ja. Ja. Som gjorde att de väckte den serien. Jag för mig att det här bara är ett samarbete, att det inte sägs av samma. Alltså... Ja, nej, alltså Alien och Predator, ja. Att de inte är också samma. Nej. Och att det inte var så himla planerat heller, att de bara så här, det var den ena, typ så här, får vi ha med det här i vår? Och så, jaja, det är klart. Och så... Ja, men det är ju lite det som är grejen också. Det är ju det ultimata bytet för jägaren. Ja. För bytet i och detta har egentligen skett av misstag. Ja, för aliens i sig är liksom någonting som anses vara den högsta livsformen. Ja, alltså, den ultimata det jägaren. Det kan anpassa sig till alla miljöer, de tar egenskaper av den har fötts ur och den har frätande blod. Ja, och den kan leva fucking rymden. Ja. Det är liksom så, man bara okej, fine, fuck it. Ja. Och då är det ju, alltså det är ju en naturlig matchning på alla sätt och vis liksom. Men det, ja, det kan ju vara någonting vi kan gräva fram och se om vi kan hitta anledningen till varför de gjorde detta. Om, det fanns liksom, om de möttes på en bar. Jag tror det började som lite av en hyllning bara egentligen. Bara så här, vi tycker er grej är fet så vi frågar om vi får inkludera det i vår grej. Och sen så några år senare så här, vänta nu här, det här kan vi slå mynt på. Ja, och då gjorde de ett riktigt samarbete. De måste ju på något sätt ha fått godkänt av med skallen kan jag tycka. Ja, de för måste ha frågat. Den måste ju vara trademark deluxe. På den skallen liksom. Alltså, så, för, men det, den är så uppenbar att det är en alien. Liksom. Å andra sidan, den skallen var målad som ett konstverk innan alien-filmen ens var påtänkt. Av konstnären H.R. Greger. Svensk konstnär som hela alien-estetiken bygger på. Ja. Han drömde sina, han ritade, eller han målade sina mardrömmar. Jag har en tavla här på mitt rum som är innan filmen. Så att säga, av den konstnären. Och det är ju alien. Det är en alien. Ja, det är ju så här. Eller? Så väldigt så här, kan du göra det åt oss? Ja! Ja, let's do it. Men ja, nej, det är sant. Det kan ju också vara anledningen till att de använder den och kanske inte hade... De kanske bara frågar konstnärerna och inte alien-människorna. Nej, men precis. De bara så här, men det är konst i allmänhet. Vi tar artisterna liksom. Skriv in om du vill att vi gräver djupare i det här i ett annat avsnitt. För det var lite intressant ändå. Ja, men det är en helt separat story size så att säga. Ja, men faktiskt. Ja. Det hade varit ett avsnitt. Vi kan ha en AVP-avsnitt. Ja. Så, för då får vi slå ihop tankarna kring varför det gjordes. Men vi har predatoravsnittet nu. Sen om några avsnitt så har vi ett alien-avsnitt. Okay. Och sen har vi ett avsnitt. Sen har vi ett slå ihop avsnitt. Ja. Vi måste också lära oss att slå mitt av grejer. Samt. Vi tjänar någonting på det. Dessutom så, ja nej. Nej men för jag kan tänka mig att historien är ganska stor och bred. Och aliens i sig är ju någonting, det är franchise. Där finns säkert nog för ett avsnitt. Såna här... video essays på YouTube. Ja, herrjävlar. McClunkey. Trean. Den som... introducerar väl egentligen ingenting? Nej, jag tycker det här är kul också. Det är alltså, första filmen heter Predator. Yeah. Andra filmen heter Predator 2. Tredje filmen heter Predators. Oh, just det. Jag läste plotten om den på Wikipedia. För det var så himla länge sedan jag såg den. Förutom det, vi snackade lite innan här. Och då storyn så som vi förstår den. Det kan vi väl också köra där. Att då, jag har sett den filmen typ 5 gånger. Ja, jag kan den mer eller mindre. Men det är kanske roligare om jag ser den först. Jag tror det. Och sen rättar du mig. Så som jag uppfattar det. Jag säger, idiots tolkar Predator. Det är mycket mer underhållande. Predator för dummies. Det är massa jätteduktiga soldater förstår vi. Som vaknar i fritt fall på en planet. Och sen... jag vet inte om de har fallskärmar eller alltså om de är uppslagna när de faller alltså när de vaknar eller om de slås upp de vaknar i frifall. Sen fallskärmar och så upptäcker de shit, vi är på en annan planet, what gives. Och detta är liksom en hunting ground för predatorer där de gör detta for sport. Så de istället för att åka till planeten tar de dit folk. Och man kan säga att det är mest som en arena då egentligen, fast det är fortfarande en djungel. För de vill ha den naturliga liksom. Och sen läste jag faktiskt idag, detta hade jag helt glömt bort, som du då kanske kan utveckla vidare på, att det är två rivaling predatorgrupper som jagar dem. Så att det inte är en predatorgrupp utan det är två som också är motståndare. Så det är lite ett tävlingselement mellan två predatorklaner eller hur man ska säga. Ja, det är ju, alltså, jag vill minnas att det är någonting med att de också
de här slåss mot varandra också lite. Att det är en rivalitet. Det är det. Och att människorna eventuellt utnyttjar det för att rädda sig själva. Eller något, alltså, det är väldigt svagt minne här, men go. Nej, men rakt upp och ner så... Nu kommer den riktiga versionen av vad som hände. Ja, precis. Nej, men det du säger, det stämmer ju. De tar en soldat från varje land. Så du har typ en japan, en ryss. Du har en från Yakuza till exempel, yeah, som är med. Så de tar de bästa krigarna från varje ställe de kan hitta i världen. Yeah. De bara faceplant droppar dem rakt in på en planet. Och sen ska de jagas. Och i detta läget, oklart om faktionerna... För de slåss inte i filmen på det sättet. Nej. Men de hittar ju en uppbunden Predator. Och man får inte reda på en bakom till det. Utan bara... Nej, egentligen inte. De hittade en uppbunden Predator, de hittade slaktade Predators. På mer eller mindre offeraltar. Ja. Och de är ju uppenbarligen inte vänner, för det är ju Predator mot Predator där. Ska man kanske anta att det är den förlorande sidan som får stryka med, eller på något sätt? Alltså, jag tror bara att det är lite halvinbördeskrig i alla lägen hos Predators. De är lite som indianerna på den gamla tiden, att det stammar, även om de är högteknologiska stammar. Ja. Så är det fortfarande de har den här Predator-kulturen. Så att ja, och jag tror någonstans... De är jägar-samlare utan samlare. Ja, alltså ja, liksom, det vet vi, de samlar ju skallar. Ja, ja, exakt. Det, så. Jag tror fel, inte blåbär. Inte blåbär, nej, lite så. Inte mat liksom. Nej, men för det hade jag velat se en film om. Vad gör de fredliga predatorerna? Alla kan ju väl inte hålla på så här. Vad gör de på sin fritid liksom? Hur gör ser de deras, också? Jag hade också velat se hur ser deras planet, alltså hur ser deras stad ut? Vad gör, har de lägenheter? Alltså, vi har sett det. Vi har sett arkitekturen på en av planeterna en gång, tror jag. Är det ABP? Det är ABP. Första, måste det vara. Tror det är första. Yeah. För det är när en Predator får en alien i sig. Ja, är det precis i början eller är det slut? Jag tror det är slutet. Är det inte rymdskeppet? Nej, men det är rymdskeppet, ja. Yeah. Men för att döda den Predalien som dyker upp där. Just det! Så zoomar de ut till planeten där han ser detta och så fan, så får han hoppa in i sitt skepp och åka. Just det. För att ta hand om Predalien. Yeah. Och då får vi se arkitekturen. Yeah. Och lite hus, och, eller inte hus, men hur de bor. Men jag tror generellt att, jag tror nästan att varje stam har en planet. Ja. Ja, de bor inte på en planet, utan de bor på flera planeter utspridda. Man kan ju anta, i och med att deras kultur bygger på mänsklig liksom, vad ska man säga, jägar-samlar-kultur, mm-hmm, som finns runt om i hela världen, som också finns olika liksom, yep, så är de ju väldigt ofta nomader. Så yep, de är säkert bara på resande folk. Fan vad såhär, serious analytics of predatorian culture. Men det här är det vi gör. Yeah. Du och jag gör det. Och det är liksom, vi behöver den här informationen. Yeah. Och det är intressant. Yeah. Men det kan ju vara så att vi inte har det. Yeah. Alltså det kan vara att den informationen inte finns. Precis. Nej, jag tänkte också, det kan ju vara så i trean också att alla de här grejerna vi ser som då kan vara lite bakgrundsgrejer som är underbunden predator och slaktade predator och sånt, de kanske som har gjort film kanske inte heller vet, utan det ska bli lite öppet för oss, vi får lägga vad vi vill på det i och med att det inte är så himla uttalat. Nej, men de talar ut det lite mer i The Predators, som är nästa film. Som är fyran då, så att säga. Ja. Ja. För rakt upp och ner i trean så visar de då att det är uppenbarligen faktioner som slåss mellan Predators, för det är han uppbunden, eller hon, den. Vi har ju faktiskt ingen aning om vad det är. Predatorn är uppfunden, inte på god mark med den andra Predatorn alls. De slåss med varandra och den ena dödar den andra liksom. Säkert att det inte bara är BDSM. Till mord? Ja, men spindlar käkar man upp för efter att de har knö. Ja, jo, nej, sen. Men det här, det är liksom, det är mer så ritualaltare än någonting annat så. Som är uppfunden. Men det är, människorna nyttjar ju det också. Att de slåss med varandra liksom. Det är till och med så att en av soldaterna nyttjar att de andra människorna ska vara målet för Predator. Ah, för att han ska kunna smita. Han använder någon som bait. Liksom. Ja, han använder någon som bait. Och hur är det? Det är ingenting i den här filmen där en människa och en predator samarbetar för att lösa ett problem i någon situation. Sådär typ. Nej, den predator kan bli övermannad av de andra predatorerna. Ska vi se. Jag vet att det är ABP. Ja, exakt. Men jag tänkte om här var något, för det är ju möjligt för det, tänker jag. Som ni hör så har jag inte sett den här sedan den kom, typ. Nej, men rakt upp och ner, så nej. I den här filmen så är det verkligen, de är skickade till planeten för att bli jagade. Ingenting annat. För det, först skickar de ut hundarna
ja, vad vi ska motsvarande. Kalla predators typ av hundar, ja. Motsvarande djur. Aliens. Aliens, precis. Så för att göra första liksom, ja. För det är det, de är väldigt strategiska. Ja. De försöker se hur gruppen, ja, samarbetar, vilka roller de olika människorna har. Hur de enklast ska kunna antingen dela upp dem, ja, eller bara ta sig an dem direkt. De tenderar att inte vilja ta stora grupper och attackera, utan de tar liksom en i taget, ja, men det är och lite, lockar dem i fällor och sådana saker. Den vanliga liksom, divide and conquer guys, ja, och vi håller på att separera gruppen, ta den svagaste först typ, och, ja, resten. Och använder de andra, ja, som lockbete. Ja. Ja. För det, han kan ju göra extrem, men i vanliga fall, ett vanligt djur, ja, kan ju såra och få ett djur att nästan förblöda, ja, och lägga det någonstans och det ligger och skriker. Ja. De vill att det ska vara färskt så länge som möjligt. Nej, han dör. Du menar djuren? Ja, djuren. Ja. Jo, ja, så. Men Predator dödar ju en människa och gräver ner honom i halvvägs ner till midjan, ja, typ i kvicksand. Och sen så spelar han, för de kan ju spela in med sin mask, ja, och spelar upp det ljudet, ja, istället för att locka till sig de andra. Ja, okej. Okay. Så har han människan, yes, i negra, så ryggen, ja, är, och det är ju, ah, vad heter han? Som det är sådana skådisen, mexikanen. Mexikanen vet jag inte, men... Han är mexikan egentligen, det var jag som... Tänker du på Adrian Brody? Alltså huvudrollen? Eller tänker du på... Nej. Utan han som grävs ner. Ja, han som, ja, grävs ner. Jag har faktiskt bara koll på att det är en Brody. Jag har inte koll på någon annan. Han dör väldigt tidigt. Yeah. Men det är ju sådana strategier liksom. Yeah. Det var ju diverse olika fällor på vägen dit innan de skulle komma till hans kropp. Yeah. Och så sakta men säkert tar han ju en och en, mer eller mindre, och dödar dem. Fan inte om det är typ 3 eller 4 som överlever. Det är ändå ganska många som överlever i den filmen. Ja, yeah, det är ju lite ovanligt. Ja, det är väldigt ovanligt. Yeah. Det brukar vara en, yeah, som absolut max som överlever. Men det är nästan alltid en i alla fall. Ja, yeah. Adrian Brody då, så känd från Pianisten, där han är en väldigt bra insats. Och lite skillnad. Diverse andra filmer. Jag har sett en annan skräckfilm också som utspelar sig i en lada. McClunkey! Fyran, indeed. Den har jag då inte sett, så... The Predators. Exakt. Så vi har Predator, Predator 1, Predators och The Predators. Nej, Predator 1. Ja, vad är det så? Ja, Predator 2. Ja, så det, jag vet inte varför de bestämde sig för att fixa det i den ordningen, men det var det de gjorde. Ja, och då är det väl... Jag läste lite om den också på Wikipedia, varför, så att jag inte är helt tappad på den. Så jag kan väl också ta, så som jag tolkar plotten i den. Mm. Och den läste jag, skummade jag ännu snabbare, så det här kommer vara riktigt vagt nu. Det är ett räddningsuppdrag behind enemy lines, militärer. Samtidigt som de ska utföra det här uppdraget så är det Predators. Så de slåss också mot en fiendestyrka och Predators. Och Predators slåss väl mot alla, antar jag. Och jag vet, det är allt jag vet, så nu kommer jag bara gissa. Det går åt fanders några eller en överlever. Ja, alltså The Predators, den visar lite mer på det här med faktionerna. Ja. För här får man till och med höra dem, deras språk. Ja, oh, det är ju inte sant. Jag har inte fått med allt det här eller klickande. Precis. De översätter, för de här tecknena, ja, som vi liksom oftast känner igen, ja, vad vi nu anser är deras språk eller liknande, ja, de visas på skärmen och sen översätter den till engelska liksom. Ah. Så de har liksom byggt in det i filmen. Det är väl första, det är rätt intressant att de har gjort det. Ja, och det, vad jag vet, är det första gången någonting översätts eller tolkas överhuvudtaget. Ja, ja, egentligen, det är då en predator som flyr till jorden. Han snor någonting, ja, från andra fraktioner. Eller från om det är staten eller vad det nu är. Yeah. De nu har delat upp det. Någon som bestämmer. Någon som bestämmer. Oh, någon som är arg i alla fall. Och han går ju runt och dödar diverse människor. Men han är egentligen mest flydde. Kraschlandar. Blir fångad av forskare. Så de studerar honom en viss tid. Men sen så väcks hans skepp för att... den andra fraktionen är på väg. Ja. Och då går han löst totalt. Och, ja. Ja. Han mördar väl i stort sett alla som är där. Ja. Förutom en, tror jag. Ja, men det är som vanligt. Ja, som vanligt. Ja. Det är några som flyr också. Ja. Så kommer den. Men han mördar det mesta. Han tar sig ut i sitt skepp. Han blir själv mördad av den här andra predatorn som kommer. Ja. Och den andra predatorn dessutom. För det är det här de påtalar lite om, att det finns olika typer av predators. Ja.
För han har typ ett exoskelett som växer inifrån sin hud utåt. Liksom. Ah, och sådana saker då. Lite mer bio, ja. Kemi än faktiskt bara, eller bioteknologi, ja. Mer än bara vanligt. Ja, det är mer integrerat. Mer integrerat. Ja. Han är dessutom ganska mycket större fysiskt. Okej, okay. Intressant. Så det är liksom en evolution av något sådant. Ja. Och, bara steroids. Ja, och han är ju liksom, han typ någon form av agent, för han skickades ut själv. Government employee predator. Ja, nej, men alltså nästan så, för han ska sopa alla bevis. Ja. Så han går in i skeppet som kom. Han plockar med sig det som de snodde. Yeah. Och sen spränger han skeppet åt helvete liksom. Och sen åker han därifrån. Eller, det var tanken innan han blev mördad. Yeah. Men ja. Så, och han pratar ju hela tiden med någon på hemmaplaneten eller med huvudbasen. Okay. Och liksom, han de skickar upp den här texten. Ja, det är där liksom. Man ser det. Jag har hittat honom. Eller jag har hittat flyktingen. Yeah. De säger verkligen han lorn, tror jag faktiskt. Okay. Jag har hittat flyktingen. Jag har återfunnit det de snodde. Jag spränger nu skeppet. Och det skickar han ju då någonstans ifrån. Eller någonstans till. Det är också en sån. Det är, så här, det är lite slumpade människor. De hittar en bra ledare i gruppen. Yeah. Och så går de och tar sig an Predatorn. Liksom. Yeah. Som vanligt. Det är typ så. Är den bra? Vi sa ingenting om trean heller förresten. Den är alltså, helt okej. Okay. Av alla filmerna så är trean det som jag känner är en vettig film. Yeah. Ettan... Den har ju sin status för att den är vad den är. Ett kulturellt fenomen. Yeah. Det, man kan inte ta det från den. Nej, det finns liksom... Yeah. Det är en helt okej okay film. Det är väldigt straight forward story. Ganska enkelt och smidigt. De gör ändå... För att vara 87 så gör de ändå det ganska bra. Low-tech liksom. Yeah. Både den visuella effekten med Predatorns osynlighet och liknande liksom. Det är nästan bättre i den än vad det är... Jag tycker det är så diskassigt. Ja, nej, precis. Bättre i den än vad det är typ tvåan. Yeah. Jag är tvåan, men det är mycket billigare också. Det känns som att man har väldigt liten budget faktiskt. Yeah. Nej, jag vet inte. Det känns lite som att de måste göra typ en bra film, en dålig film, en bra film, en dålig film och sen en bra film igen typ. Så det här fyran var då den som inte var bra? Nej, The Predators, den är mediocre. Ja, det är liksom... Men den verkar tillföra lite grejer ändå lore-mässigt, alltså, så det kan vara lite bra. Ja, för det är det som räddar den kanske. Jag känner att det är det enda som är positivt egentligen. För jag känner att Predatorna i sig, den ska ju vara lite mer CGI för att han har effekter med huden och de här sakerna liksom. Men han är ändå inte så fruktansvärt välgjord som jag kan tycka att han borde kunna vara. Han är ganska bra för sin tid, men lite sådär. Ja. De hade kunnat göra det lite bättre. För jag tycker att original Predatorn så att säga, hans visuella effekter och så är visst, de är väl mer inslagna i filmbranschen, så de kan de bättre. Ja. Och när de försöker göra någonting nytt så blir det lite off. Men som när man mellan olika alienfilmer ser hur de har löst det. I någon är de animerade och i några är de dockor. Precis. Eller CGI, dockorna liksom är ofta bättre. Ja, liksom. Ja, och det är det som också blir tidigt. Det här är också hyfsat. Så den blir alltid bättre och bättre. Så när man kollar på då, när kom den här 2018? 2018, ja. The Predators. Och då kan jag tänka mig att i många av dem tidigare har det varit praktiska effekter. Mm. Och den övergången blir så märkbar. Sen kanske i nästa film, då har de förfinat det och gjort det bra. Yep. Men, så jag kan tänka mig att det blir lite en övergångsfilm. Så här, det måste existera för att nästa film ska vara så bra, annars hade den haft chonkis i CGI liksom. Ja, för jag tror aldrig vi har sett den eller den Predatorn igen. Alltså, eller den typen av Predator igen. Det kan ju vara så att han är ultra superagenten, att han är stålmannen liksom, så att säga, i deras värld. Att han har fått all den absolut senaste experimentella teknologin. Och att det är därför han ser ut som han gör. Och det, han är en av 10 stycken på några miljarder. Precis. Liksom. Det vet man inte. 007. Ja, nej, men precis. Alltså, med rätt att predata. Med rätt att flyga till andra planeter och mörda folk. Ja. Så det kan ju vara någonting sånt liksom. Och det är därför man aldrig ser dem igen. Nu har vi ju fått en ny. Alltså nu, 2022, har vi ju fått Prey. Ja, och on that note, ska vi gå in på den? Ja, för det, jag tror inte vi har någonting med att säga de andra. För de är ändå ganska... Det är ganska straightforward. Det kraschar eller landar en Predator. Yeah. Någon typ av mänsklig force. Oftast inte armén, utan någon sån här ragtag grupp människor slåss mot den. Yeah. De dödar den på något sätt. Genom att antingen använda gyttja eller deras egna teknologi mot dem. Yeah. Eller vad det nu kan vara.
För det, det är ofta så att vi är smartare än dem. Det är så vi brukar lösa det. Ja, egentligen. Vilket absolut inte stämmer. Nej. Alls, what's the fucking ever. De har jagat i tusentals år på det här sättet liksom, med högteknologisk utrustning. Och de jagar aliens som att det vore hundar liksom. Så att det känns att vi människor skulle... Men det är många som dör på vägen va? Så att det, det är inte så många av människorna som hade klarat det. Det är typ en på tio eller någonting. Yeah. Så att de är ju ganska effektiva. Yeah. Det får vi ju säga Predators. Yeah, absolut. Men, det blir inte många kvar om de tar alla. Liksom. Nej, lite så va? This is true. Yeah. Och vi har faktiskt aldrig slåss mot egentligen flera. Nej. Nej. Det är nästan alltid bara en. Ja. När vi ser flera, då slåss de inte, utan då hämtar de sina hjältar eller krigare eller någonting. McClunkey! Prey. Prey. En ny gammal film. Ja, precis. Utspelar sig väl på 1700-talet, det är ursprungsinvånare i norra Amerika. Tolkar som kanadensare, if you will. Ja. Och detta räknar man väl egentligen ut genom att det är nybyggare är fransmän. Ja, det är väl ungefär exakt. Så. Lite så, ja. Jag kan ta vad den handlar om. Det är då en ursprungsamerikansk stam, Comanche är det väl, de säger. För de, där det är så här, i språket, så här, speaking Comanche. Ja, Comanche. Så jag tror det är Comanche-indianer. Det är, man kan säga att det handlar om en av indianerna, en ung tjej som är i rätt ålder för att göra jakten, för att bli initierad och jägare och sådär. Men hon, ingen tror på henne, och det är hennes liksom utmaning att jaga och bevisa sig själv. Hon har en bror eller något som... Men det är, liksom det är på den här tiden liksom. Också där de inte blir män, utan de blir krigare. Precis, de blir krigare. Som alla kan bli. Ja, exakt. Yes. Även om målsen är lägre då för henne. Det verkar ändå så att de flesta är emot henne. Hon rullar man emot film. Men hon visas kapabel tidigt liksom. Mycket, hon har lite otur och så här ibland. Så motståndaren är en predator i vissa lägen också. Jo, men det är också... Jag var på väg till här att det jag gillar på den här filmen, och det som jag egentligen, det som gör att jag kanske tycker det här är det bästa av alla, är att det är en mänsklig story i bakgrunden som egentligen, alltså det är två parallella, för i de andra har det egentligen inte varit så mycket substans i den mänskliga storyn, utan det är bara så här, vi har en ursäkt för att man ska existera här. Och sen ska det inträffa. Precis. Formatet ska inträffa. Det handlar om mycket, precis. Här är mycket mer en faktiskt gedigen drama i bakgrunden. Så, det är en familjedrama nästan. Ja, och den är så himla välgjord. Så det är... För det är inte den här... Liksom, alla män är emot henne grejen och sen övervinner hon. Utan det är faktiskt hennes bror så här innan hon... Han dör så här, erkänner att det var hon som hjälpte han innan. Så här, döda lejonet i tidigt skede och han tar åt sig äran. Och hon är kapabel. Liksom innan han offrar sig och sånt där. Yeah. Så att det visar sig att... För de tror på henne, många ändå. Liksom. Det verkar vara lite grupptryck involverat, eller förväntningar. Liksom. Men, så det är inte den här svart och vitt. Det är liksom, arslarna ändrar sig, de som överlever. Ja, liksom. Ja tills de dör. Men där sker det är en personal development av alla karaktärer. Ja. Och det är väldigt tillfredsställande. Karaktärsutveckling är någonting som jättemånga missar. Alltså många som gör filmer eller serier eller vad det än må vara liksom. Det här är ju den här karaktären. Yeah. Ja, men man är ju inte samma person inom hela sitt liv. Exakt. Det kommer hända extrema saker. Yeah. Och speciellt på den tiden. Herregud, att vara indian är ju en jävla skillnad. Yeah. Mot att vara som vi lever nu. Liksom. Vi kan ju vara samma människor väldigt mycket längre nu än vad vi var på den tiden. Jag vet inte, skulle vi säga att detta är första filmen som är filmatiserad? Alltså som, ja, det är liksom en riktig film. Det är inte bara den här predatorfantasin. Det är ingen så amerikansk action, men, utan det är en film. Ja, den är tänkvärd. Alltså, den stimulerar den liksom. På flera sidor. Det är också så här, det är inte så att det enda som är farligt och håller på att döda dem är en predator. Nej. Utan... Det är ju diverse olika djur som nästan dödar dem tidigare. Liksom. Ja, så det är egentligen bara en utveckling. Sådär. Alltså, det sker en eskalering i filmen, en naturlig eskalering med tanke på storyn. Liksom. Och vi nämnde ju någonting tidigare innan vi började. Vi tyckte inte de var så indianiga för att de pratade engelska och sånt här. Det hade varit en sån grej. För där, eller var det det? Ja, alltså, jag kände väl lite smått så att det var mitt stora problem. Ja. Är att jag kan inte de olika stammarna tillräckligt bra. Nej. För att veta exakt nej, vad som stämde. Precis. Men det kändes, det var lite för amerikanskt.
kan så det vara liksom ingen brytning. Bildifierat eller sådär. Ja, det är ju enkelt och smidigt att göra det på detta sättet. Yeah. Men det enda problemet jag känner, för det här var något jag kan komma ihåg fel för också. De gjorde en rätt rolig grej också, men men bara så, för tänk, de olika stammarna, jag fann att de dessutom inte pratade exakt samma språk allihopa. Nej, det fanns några huvudspråk och sen exakt dialekter inom dem också. För det var de sakerna jag kände att när de liksom... Yeah. Nu möter de inte så mycket stammar. Nu pratar de inte med så mycket andra än inom sin egen stam. Ja, liksom. Precis. Så i tekniskt sett hade de mycket att prata samma språk i Europa. Och då är ju engelska enklast. Precis. Så, det jag tänker där. Nu har de faktiskt en lösning på det. Men jag tänker inte avslöja det riktigt än. Nej, okej. Okay. Men det man brukar tänka, med ett gamla världskrigsfilm alla tyska pratar engelska, det är liksom, man får bara acceptera det för liksom. Filmighetens skull. Yeah. Liksom. Men, förutom det då, här kommer The Bombshell. Mm. De har spelat in 2 filmer. Alla scener i hela filmen är inspelade på engelska och på riktig Comanche. Och det finns att ladda ner i båda, jag menar att få tag på i båda versioner. Men har de... Men de spelar alltså, kan du välja när du kollar på bio? På Hulu? På bio? Den finns inte på bio. Den är bara släppt på Hulu. Och det är det som är så konstigt att vi kan komma till oss. Det är jättekonstigt. Jag hade förträngt det, för jag hade för att den skulle komma. Men på Hulu kan du välja originalspråk med textning eller bara engelska. Okay. Och det är inte så att i vanliga fall när de gör det, de bara typ dubbar dem lite snyggt. Men här har de spelat in samma scen, gjort tagningar så att båda blir perfekt. De har alltså spelat in 2 filmer som är exakt likadana på olika språk. Okay. Det är helt idealiskt. Och det är så här, varför har jag gjort det här från början? Det är så här simpelt. Då är hela mitt argument nollat. Exakt, för då men jag vill ändå höra. Nej, men då har de gjort det. Ja. Det var bara att jag inte visste om det. Det är så jävla klockan. Och vi som inte ser dem på Hulu, hur fan ska vi veta det? Nej. Exakt. Jag vet det bara för att det var en annan podd som påtalade. Så att, jag har i och för sig inte kollat om jag hade väl möjlighet att välja språk. Ja. Jag får kolla den. Det är förmodligen standard engelska. Alltså att det är förstahandsvalet. Ja, absolut. För att människor. Ja, precis. Because humans. Nej, men för det jag kollade faktiskt på senaste Dragon Ball-filmen här i helgen också. Ja, jag sa att den kom nu, va? Ja, i lördags. Ja. Jag har aldrig sett någon Dragon, jag vill knappa det. Så. Eller var det fredags? Ja, skitsamma. Men för jag bara sa, shit, det var inte jag som bokade betorna. Så frågade jag polaren som hade bokat, bara, vad blev det för, liksom, blev det dubbat? Yeah. Och han bara, nej, här är jävlar, det blev originalspråk med svensk text. Jag bara, okej, bra. Tack. Skulle man kunna få originalspråk med engelsk text? Ja, det är det jag brukar kolla, men nej. Det hade varit fett om det här var svensk bio. Yeah. Så att jag tror inte de kommer ta in engelska texten. Men för då rakt upp och ner till dig, då borde jag se om filmen. Yeah. För jag vet inte varför, det känns bättre med originalspråk. Precis, och med tanke då på det de gjorde med språket, detta vet jag inte men vill anta. Mm. Att då gjorde de nog förmodligen en hyfsat bra representation av hur de faktiskt levde. Alltså att det var hyfsat... Ja, det hoppas jag innerligt. Om de väljer det aktiva språket för den stammen dessutom. Så. För det är ju en extremt genomtänkt detalj. Då måste det vara genomtänkt hela vägen. Yep. Så hela den här filmen jag märker det även på liksom ljussättning, soundtrack. Alltså alla de här grejerna. Det är väldigt rätt igen. Utan de har verkligen... De har liksom gjort den från grunden. Och den är snygg som fan. Många av den här typen av filmer upplever jag ofta väldigt mörka och inte så estetiskt tilltalande alltid. Till exempel, är inte trean, den som heter Predators, är inte den väldigt grå och dimmig bara genom hela filmen? Ja, det är bara så här, det är en grå film. Så grått! Ja, men det är ju samma i tvåan. Trean är ju lite mindre. Är så för att trean är ju djungeln. Ja. Så det är lite grönt. Okay, det är lite grönt, men det är fortfarande alla Predators-filmerna är väldigt åt den här. Yeah. Det är lite halvgårdassigt. Låt dem äta det första. Det är fint och soligt och sådär. De kör ganska mycket mörker där. Ja, i senare filmer, Men när action är liksom innan är med på allt från grönt allting. Ja, nej men faktiskt. För där är det verkligen så här. Det visar att de är i djungeln. Ja, och där leker de mycket med det när han kommer att kamouflera sig och så. De så här, har de scen där de bara så här, de filmar åt ett visst håll och så bara ändrar inte. Hela publiken blir osäker. Mm. Och det är ju väldigt snyggt också. Ja. Hur man på väldigt simpelt sätt kan skapa sån suspens med miljön. Mm. Liksom. Men de andra, det är mycket
rök eller ånga i luften. Ja, precis. Och det är liksom det, det lite dimmigt, lite mörkt. Ångigt, lite rökigt. Någon form av skit i luften. Ja. Det är typ ingenting sånt i Prey. Och den är vacker rätt igenom. Det är så här solnedgångar och landskapet. Det är verkligen en väldigt väl estetiskt. Ja, och det är för en gångs skull. Det är ju ganska, det är en ganska öppen miljö. Ja. Alltså även i skogen så är det ganska... Det brukar ju vara en väldigt confined environment. Jättetäta träd och fan som måste liksom... Här kan de här ett fält, springa liksom. Ganska fritt. Och det är nog första gången vi sett liksom... Då till exempel en predator dödar en varg på ett öppet fält. Liksom, som syns från alla håll och kanter. För i och med att inte människorna har den civilisationen i den här... Nej, så man inte gömma sig på samma sätt. Eller den gör ju det, den är ju osynlig. Men den jobbar öppet. Ja, men jag tycker det är så jävla intressant. För det är just den biten. Att ett, han jagar bäst han vill. Ja, eller, det är hans lekplan. Han är där för att samla skallar. Ja. Det är det han gör liksom. Han plockar orm, han plockar varg. Han plockar björn. Precis, björn. Och det där med det öppna, den scenen när han går ut på... ängen. Han jagar henne. Ja. Han dödar alla de andra i gruppen. Ja. Och han jagar henne. Och man ser liksom... Man ser blodet. Ja, man ser blodet rinner längst med liksom hela han egentligen. Ja. Men han är fortfarande... Han har ändå fucking cloaken på sig. Ja. Han är ändå osynlig så att säga. Han har ändå den teknologin igång. För det var det du nämnde med att han gör det väldigt öppet. Ja. Även om han är osynlig. Precis, det är liksom så här, dubbelt. Det är på något sätt... talar det för och emot det hela på något vänster. Men är det ifall det skulle vara någon som skulle bryta sig? Liksom? Jag vet inte. Eller om det bara... Och varför gör de så här? Nej, men... För det verkar inte bara vara en kamouflage i och med att ja, men han vet att det är där. För ja, men, nej, men, ja, men hela armen syns ja, ja. Mer eller mindre. För att den är ju täckt i blod. Liksom. Ja. Du, typ halva hans överkropp är ju täckt i blod. Eller den som är täckt i blod. Så det känns som att det är en typ ett protokoll för att de slåss. De jobbar. De är i strid och därför är har part. De den igång. Liksom. Det är som att ta på sig mössan. Ja, men han har antingen hjälmen på sig eller... Nej, just det. Det är inte att han inte har hjälm. Han blir av med sin mask. Vid något tillfälle. Han har inte ens en hel hjälm här. Nej, det är precis det. Mer som en ansiktsmask. Nu, som en hockeymask. Ja, för nu ska vi se. Det är i The Predators, filmen innan detta. Ja. Där har de också masken. Men vad fan, är det inte någonstans de har en hjälm? För det är också det här med hur... Alltså i AVP har de en väldigt stor mask som jag tror går över lite. Ja, för den täcker liksom bakdelen huvudet också. Jag tror det är den som ser mest högteknologisk ut och liksom mest jord. Ja, jag tror, för det är ju det som är också vilken era av teknologi kommer alla de här sakerna fram. För då, den det kan vara olika stammar som kör på olika... Ja, bara, det kan ju vara en stil. Ja. Alltså det är skillnad. Men de är ju fortfarande funktionella, alla sina lasergrejer. Ja, absolut. Ja, det är ju samma funktionalitet ungefär. Så att vi har ben. Men högteknologiskt ben. Mm. Ja, något material som kanske är liknande. Yeah. Epoxy. De ena gjorde epoxy, men vi ska vara sådana. Yeah. Nej, men för det är någonting jag kan vara intresserad av. Det här med liksom rent allmänt hur teknologin förändras från Predatorns sida. Den masken och egentligen den utrustningen som de har i Prey känns ändå hyfsat i samma era och funktionalitet som i... eller typ AVP skulle jag påstå. Förutom väldigt stilen med maskarna. Liksom. Men kanonerna och alla de här sakerna, allting är med fortfarande. Allting är med. Det är ingenting som inte är med. Nej, den enda skillnaden är i AVP så kör han dubbelkanon om inte jag minns fel. Men det tar han inte sin polare så de är väl med än en i den. Mm. Och så han plockar upp en till. Men det templet är byggt för att döda Predator. Då är det ändå... Vad snackar vi? 300 år-ish. Give or take 50 years. Mellan då den här teknologin. Liksom. Yeah. Och om de då inte förändrar sin teknologi på så lång tid. Med utseende. Det kanske har blivit samma version men en bättre version. Eller alltså, de bara förfinar det hela tiden. De kör på sina grejer. Precisionen eller men styrkan. Eller är det inte lite så att mycket... av sånt här har rituell signifikans. Det är heliga sprutet. Alltså, kanske inte på den nivån, men att det lägger sig och sådär. Ja, så är det väl ofta i stammar och sånt också. Ja, och de använder oftast klorna för att ta ut ryggraden och skallen. Det är väl därför de inte uppfinner datorn. Ja, men, de är väldigt sett i traditions. Liksom. Men det är inte alls omöjligt. För det är också något som är väldigt skumt. För det är i AVP
när Alien tar över Predatorn och dödar Predatorn. Där står de bara och tittar på. Ja. När detta händer, istället för att döda alienen. Precis. Och sen skickas han ut från planeten liksom. Ja. Så det kan ju vara att det också är en tradition att ja, men vi måste låta den här växa, så måste någon jaga den. Ja. Liksom att det verkligen sitter jättedjupt i folket rent allmänt då, eller i rasen. Det är så jävla mycket pride säkert, honor and ja, pride. Ja, nej men alltså. Definitivt. De kör mycket hederskultur va? Ja, jo, det är mycket sånt. Men i alla fall, den var bra. Definitivt. Alla ska se den. Alltså, även om du inte vet vad det här är. Så, i och med att den här var den första Predator-filmen som är en riktig film. Typ, eller vad man ska säga. Jag tror till och med den visades på någon filmfestival. Typ Cannes eller någon sån, Toronto filmfestival eller något sånt. Innan den hade premiär. Liksom. Just det. Så den är så bra att den visas för riktiga filmfantaster så att säga. Sådana människor som gör det. Så independent människor. Han som lever på det. Mer eller mindre. Yeah. Ja, nej, men definitivt. Se den, även om du inte har sett innan som sagt, men även om du har sett innan. Yeah. Det här är definitivt ännu. Om du gillar det totalt hjärndöda action Predator-biten så är det lite mindre av det i denna filmen. Ja. Yeah. Men det är fortfarande där. Men, och det är också det. Och det är en grej som är i första, förutom att de är militära och gör en massa egen action, men alien action används både i den första och i den här hyfsat sparsamt. Yep. Det är liksom less is more, verkligen. Ja, men det är som så med karaktärsutveckling. Jag tror Predatorn avslöjas, man får inte se den för 40 minuter in eller någonting. Att den såhär klokar eller något. Så att det tar lång tid, det är en slow burn i början. Ja, men det ger den så mycket mer på något sätt. Det förhöjer den. Allt behöver inte vara Marvel så här skämt action, lite sorgligt, skämt action, oh shit, skämt. Ja, men det är som du sa, karaktärerna utvecklas. Yeah. Alltså, du får reda, du måste lära dig någonting karaktärerna för att du ska ha medlidande med dem och liknande liksom också. Och det får du den här, definitivt. Yeah. Ska vi säga att detta var barnens ämne och att vi ska över till nyheterna som är nästa segment? Yep. För vi har väl inte så mycket mer om så. Nej, alltså alla filmerna generellt, om vi ska ranka dem bara, snabbis. Ja, då ska vi säga Prey, Predator... Predator 3 då kanske? Nej, Predators just det. Tror jag fan nästan. Säg din först. Femman, ettan, trean, tvåan, fyran. Okej. Okay. Jag är lite osäker på dem. Sista. De kan byta. Okay, de är typ samma. De är på fjärde plats. Femman, trean, ettan. Bara för att jag gillar Men då har vi bara vänt. Vänder vi på dem. Ja. Men sen är det samma. De sista, jag skulle vilja påstå att i och med att tvåan introducerar så mycket viktiga grejer så kanske det får vara fyran då. Filmmässigt femma, lore-mässigt fyra. Lore-mässigt etta. Egentligen. Och bara ska gå på lore, för den har ju typ mest lore egentligen. I tvåan? Ja, jo, i och för sig. Med så hela alien-grejen. Det är väldigt rätt tungt. Jo, nej, det är sant. Även om det bara är 5 sekunder. Ja, nej, men precis. Av de 1,5 timmarna så är det bara 5 sekunder. Det är jätteviktiga 5 sekunder. Där visar de ju varför Marvel lyckades. När saker hänger ihop blir vi fett exalterade. Yep. Det är liksom, åh nej, vad det är från den filmen, fett oss! Ja, och det är såhär, kommer du nog med nu? Och det är så simpelt och det är så lättlurade. Ja, men den här sista scenen, de här 1,5 minuterna efter texten liksom. Den är så jävla galet viktigt numera. Ja. Det hade de till och med i Dragon Ball dessutom. Precis. Men det var huvudämnet. Precis, då har vi hört vår lista där på slutet också. Och så går vi in på nästa segment som är nyheterna. Johan, vad var det som tog slut? Det var ett segment från podcasten Månadens McClunky. Oj, shit, är det slut? Ja, nu är det slut. Men du kan lyssna på hela podden inne på JP's Variety eller där poddar finns. Den heter Månadens McClunky och brukar vara ungefär 1,5 timme lång. Beskrivning nedan. Precis. I kommentarerna och allt. McClunky.